Så, nya grejer för kapitel 5. Det sista kapitlet. Varaktiga besvärjelser. Avsnitt 3.2 i reglerna. En ny typ av besvärjelser tillåter att äventyraren låser en magipoäng på exempelvis föremål eller äventyrare. Så länge magipoängen ligger kvar fortsätter besvärjelsen att verka. Men det innebär också att äventyraren inte kan återfå magipoängen. Besvärjelsen avbryts när den som kastade besvärjelsen väljer det, blir medvetslös eller hamnar i onda trollkarens våld. När besvärjelsen avbrutits återfås magipoängen på vanligt vis. Återgår alltså inte direkt till äventyraren. Det här vi tittar på det direkt. Här har vi några nya besvärjelser. Och vi har, ljuspilar, en besvärjelse. Kostar en magipoäng att kasta, så står det. Det används på ett avståndsvapen. Slå 13 för att lyckas. Vid framgång, lås ytterligare en magipoäng på avståndsvapnet så länge du vill. Om vapnet används framgångsrikt, avståndsvapnet används framgångsrikt, ger det ett extra i bonus. Så, kastar man den så betalar man en magipoäng, slår sina tre tärningar. Fick ett par, väldigt trevligt, då fick man tillbaka den magipoängen. Och sen så betalar man en magipoäng för att man lägger en magipoäng på ett avståndsvapen som man förtrollar. Till exempel en liten albåge så här. Så länge den ligger kvar där så ger den en extra bonus om man gör framgångsrikt slag med. Så att hamnar man på ingen effekt så händer ingenting. Men istället för +1 får man +2, istället för +2 får man +3. Så länge den ligger kvar. Spelaren väljer när man vill avbryta besvärelsen och då kan man få tillbaka den här på vanligt vis med hjälp av föremål eller offra fruktskristaller eller vad det kan vara. Nice. Ny regel. Onda trollkarens torn, avsnitt 8 i reglerna. Äventyrare som går igenom porten till onda trollkarens torn. Här bort har vi den. Får flytta undan massa grejer så vi ser bättre på spelplanen. Förlåt, jag håller saker iväg. Här är onda trollkarens torn. Vi får kolla närmare på spelplanen sen. Ja, äventyrare som går igenom porten till onda trollkarens torn drar prövningar från korten som hör till tornet. Det är ungefär som äventyrskort. Äventyrare måste övervinna tre prövningar i rad för att nå fram till och driva bort den onda trollkaren och därmed vinna spelet. Om äventyrarna misslyckas kastas de ut och kan välja att gå in i tornet igen nästa dag. Så ända fram hit, sen kommer man in till onda trollkarens torn. Där ska man övervinna tre prövningar i rad och de här är läskiga. Ska ni veta, här har vi korten för onda trollkarens torn, de hemskaste av dem alla. Jag har ett kort för träsket. Det var det. Gör detta nu. Mörka delen av Alteryx blir tillgänglig på spelplanen så att de här delarna på andra sidan stormfloden dyker upp. Lägg upp brickor som beskriver handlingar vid de nya särskilda platserna. Här har vi Gyllene trädens dal och vi har Dvärgavalvet. Jag läser för Gyllene trädens dal. Man kan få en hjältegåva. Första gången du besöker den här platsen som hjälte så får du dra tre magiska föremål och välja ett. Så man får en gåva från alverna. Alvernas sång. Om man väljer den handlingen så händer det som att händer följande. Alla som går mot Gyllene trädens dal får ta ett extra steg nästa dag. Äventyrare i Gyllene trädens dal slår inga tärningar för förflyttning. Så man står dit. Alverna sjunger och äventyrarna dras mot Gyllene trädens dal. Man kan vila och stå över och återfå alla kroppspoäng och magipoäng. Man står över en dag. Dvärgavalvet här nere, samma sak. En hjältegåva. En gång kan man, om man har blivit hjälte, vända upp tre stycken magiska föremål och välja ett som en gåva från alverna. Bergahornet innebär att äventyrare dras hit mot äventyren och man kan vila och återställa kropp som magipoäng. Och sen har vi en bricka också för onda trollkarens torn som sammanfattar reglerna. Övervinn tre prövningar i rad för att nå och besegra onda trollkaren. Och om man misslyckas så börjar man om nästa dag med tre nya prövningar här borta. All right. Det är sista kapitlet. Wow! Och sen får äventyrarna liksom fortsätta gå runt här tills de känner sig tillräckligt mäktiga för att våga ta sig till den mörka delen av Alteryx. Eller tillräckligt stressade av onda trollkaren att de har fått för mycket skador så att de känner att vi måste vidare. Vilket som nu händer först. Sen kommer vi till epilogen när man har besegrat onda trollkaren.
Nu har vi inte gjort allting i gör detta nu. Vi ska se. Vi har lagt upp brickorna. Sen står det, lägg referensbladen med regler så att de är tillgängliga för spelare. För det här andra stora bladet. Det är ett referensblad som visar vad man kan göra på alla platser, alla särskilda platser på spelplanen. Och även alla regler på en sida. Tjoff. För nu har vi alla regler. Nästan. Sen står det, äventyren som har kapitel 4-kortet får 3 fluxkristaller. Trevligt. Alla äventyrer som just nu är magiska universitetet får, om de vill, betala 3 fluxkristaller för att dra 2 av de nya besvärjelserna och välja en av dem att lära sig. Så det är att lära sig magi egentligen då, när man får testa att göra det. Eller man får välja mellan bara de nya om man skulle vilja ha de här kanske lite mäktigare besvärjelserna. Okej. Okay. Blanda in korten för kapitel 5 i respektive höga, det gör när jag stängt av kameran. Lägg tillbaka kapitel 4-kortet i sitt kuvert och kapitel 5 tar slut när onda trollkaren drivits bort. Då läses epilogen. All right. Det är det. Spelet fortsätter. Man slår tärningar, flyttar, drar äventyrskort, genomlever prövningar, äventyr, faror, möten med främlingar, hittar magiska föremål eller vanliga föremål, får skador, helar sig eller så här. Utför uppdrag tills man känner sig mogen att gå till den mörka delen av Alteryx och försöka driva bort den onda trollkarlen. Vi ses!